först och sen så tänkte jag ställa lite frågor. Så att varsågod, håll ditt. Tack så jättemycket. Och var väldigt roligt att se att vi är så väldigt många som är här. Välkomna allihopa. Ursäkta mig för jag är nästan klar med en förkylning. Jag hoppas att min röst liksom fixar detta. Sist jag var här, det var inte jättelänge sedan, men då fyllde jag bara det där rummet här bredvid där inne med jeanstyget på mattan, har jag fått lära mig idag. Där inne satt bland andra, där satt ju ett antal företrädare för handelskammaren, där satt också då AstraZenecas forskningschef. Och vi talade bland annat om vad som krävs för att ha den typen av jobb här. Vi talade om att få tag i kompetens från hela världen. Vi talade om närheten till Storbritannien härifrån och vad som händer om det skulle bli, och efter att det skulle bli, det visste vi nog då, Brexit. Hur påverkar det oss och vad ska vi göra för att hela tiden ligga tillräckligt långt fram för att jobben, värdena, huvudkontoren, forskningen och det ska kunna finnas här. Och det är ett tema som jag diskuterar mycket då, fortsätter hålla på med och som jag tycker är helt avgörande för vart vi ska ta vägen på sikt. Vi som, och jag tror att vi är ganska många här, ägnade delar av påskhelgen åt att frossa i P.G. Gyllenhammar-dokumentärerna på TV, kan ju se att villkoren för att producera härifrån och med och till resten av världen har förändrats. På bara några få decennier tillbaka så kan man göra sig lustig över hur det såg ut och hur det fungerade och hur bilarna såg ut och maskinerna och allting. Villkoren förändras jämnt. Villkoren förändras snabbt och möjligen ännu snabbare nu än under de där ganska turbulenta decennierna som är med och porträtteras i dokumentären. Var är Sverige då? Var befinner vi oss när vi möter allt detta och när villkoren förändras runt om? Vi gör andra typer av Volvo-bilar. Det är en fin vecka att komma just till Göteborg om man tittar på Volvo-resultat. Och så vet vi samtidigt att de produceras ju inte på samma sätt och inte heller med samma villkor som i dokumentären eller längre tillbaka. En bil som den typen som Johan visade här är nu en del i en komplex, kunskapsintensiv och global värdekedja där vi har viktiga delar och där vi vill äga viktiga och värdefulla delar här. Och de hänger ihop och måste hänga ihop med resten av hela världen. En bil idag är till viss del material, såklart. Det är ju fortfarande en bil. Den är inte digitaliserad till att vara alldeles liksom abstrakt. Men den är också kunskap. Den är digital kunskap, den är digital information som överförs utan att man alltid kan dra en direkt landgräns hur som helst. Det här ställer helt nya krav på Sverige. Och var är vi då? Ja, då är det ju faktiskt så att Sverige är både bra och dåligt. Här finns det ju både sött och salt om man tittar på var vi befinner oss. Jag är fantastiskt stolt över att leva och verka och vuxit upp i ett land som kan handla med resten av världen, som har skapat vårt välstånd av utrikeshandel och som har gjort det under ständig förändring, under ständig press, under ständiga krav på anpassning och förnyelse och förändring genom historiens lopp. Förändringstrycket har alltid funnits. Gamla jobb har alltid hotats. Många av dem har försvunnit och nya har skapats. Och så har historien faktiskt alltid sett ut. Det är bara att det händer väldigt mycket mer nu på flera olika fronter. Där är Sverige å ena sidan starkt och å andra sidan sårbart. Vi är både rekordresultat för Volvo, högkonjunktur, tillväxt i Europas översta klass. Vi är ett starkt samhälle som håller ihop. Vi är ett av världens rikaste samhällen. Vi är ett av dem som har minst avstånd mellan hög och låg, liten och stor i hela världen. Ska man födas till flickebarn någonstans på denna jord så gör man väldigt bra i att råka vinna i livets lotteri så att man växer upp här. För då har man chans att gå i skola. Man har chans att bestämma själv hur man ska leva sitt liv. Med vem? Och man har tillgång till arbetsmarknaden där man kan nå de allra högsta nivåerna även om man börjar på noll. Allt det gör Sverige alldeles, alldeles fantastiskt och allt det har vi idag och ska vara stolta över. Men man behöver inte vara Donald Trump för att bli förvirrad när man ser på Sverige och undrar hur man ska uppfatta oss i verkligheten. För det finns andra sidor också.
Efter det här årsmötet åker Jonas Ronsgård, vars fråga dig, där sitter Jonas, ska vi åka över till Hammarkullen, som är ett av de områden som inte alltid beskrivs i positiva termer. Det är klart det finns jobb och företagande och barn som klarar skolan alldeles utmärkt där också. Men det är inte det som får rubrikerna. Det vet alla här inne. Det vet alla i hela landet. Det är en annan sida av Sverige. En annan sida av Göteborg. En annan sida av vårt samhälle. Särskilt för dem som inte har fått fäste i detsamma. Nu finns det uppgifter om att ytterligare ett sånt här särskilt utsatt område ska läggas till listan, där Göteborg redan har 6 stycken och kan få ett 7. Egentligen borde ju inget av dem finnas i ett land som är så starkt och så rikt och ett så inkluderande samhälle som vårat. Vi vet att, jag ska inte stå och gnälla, det är mer att beklaga en sårbarhetsfaktor. Vi vet att när Svenskt Näringsliv mäter konkurrensförutsättningar och det lokala företagsklimaten, så vet vi att Göteborg har tappat ungefär nästan 100 placeringar sedan 2010. Det är nere på 170 snart. Och det säger inte jag för att stå här och vara oförskämd som stockholmare på besök, utan för att jag verkligen bryr mig om att det är här det ska kunna växa och vara så bra som bara vi kan. Och då drar jag slutsatsen att Göteborg kan ännu mer. Det går bra nu, men vi är sårbara sen, i min slutsats. Och man måste kunna hålla de två tankarna i huvudet samtidigt. Särskilt om man gör anspråk, och det gör jag, på att ta ansvar för jobbpolitik och ekonomisk politik. Då måste man förstå båda. Därför att om man slår sig till ro och förvaltar det faktum att vi har högkonjunktur nu, vad ska man göra då när den tar slut? Då har man ingen plan. Om man nöjer sig med att Sverige hittills och idag är ett av världens starkaste samhällen, vilket är fantastiskt, vad ska man då göra när trycket på oss ökar? Då har vi två stora problem när man tittar på jobb och ekonomi, och två stora problem som Sverige måste lösa och som jag är alldeles övertygad och ganska stolt över att vi borde kunna lösa. Det första är klyftan mellan de som har det bra. Alla vi som sitter här inne är väletablerade i samhället och på arbetsmarknaden å ena sidan, och de som är utanför å den andra. Och den farligaste klyftan har vi mellan inrikesfödda och utrikesfödda på arbetsmarknaden. Det skulle vara över 100 000 fler som jobbar i Sverige om utrikesfödda jobbar lika mycket och hade liknande fäste på arbetsmarknaden som inrikesfödda. Det är ett slöseri. När jag var i Bergsjön för inte så himla länge sedan och besökte en mammagrupp där ute, så möter jag ju kvinnor som har småbarn, men som inte uppfattar att jag ska hindra dem från att etablera sig i Sverige. Däremot berättar de ganska snabbt om sin frustration. En berättar att hon har varit här i flera år och fortfarande inte lärt sig språket och fortfarande inte börjat jobba, och frågar mig, men kan jag inte få göra det så snart som möjligt? Fast jag har bebis. En frågar mig varför hennes SFI-undervisning måste upphöra när hon är hemma med barn. Det var väl inte riktigt tanken. Hon såg vägen in i svenska samhället genom språket, även när man har unge på armen och kanske får en lite annan studietakt. Men varför ska man avbryta sin etablering för att man har en väldigt naturlig del av livet? Det är för många som inte, vars kompetens som vi ännu inte använder, och det har Sverige inte råd med. Därför måste den här jobbklyftan bort. Och jag tänkte att vi ska börja med att halvera den till 2025, för det här är jobb som tar tid, men det behövs ju snabbare desto bättre. Redan här under lunchen är ju bland det första man får höra, utom hamnen, vi har pratat om den, men det andra man får höra sen, det är ingenjörsbristen. Hur man inte har råd att vänta halvår eller år på att få tag i de som man behöver, inte minst i de högkvalificerade jobben. Det finns ett antal högutbildade i Sverige som ännu inte har kommit in på arbetsmarknaden. Det måste också gå mycket snabbare att komma in i arbete om man har kommit som arbetskraftsinvandrare till exempel, så man inte fastnar i system innan det är alldeles för sent. Jobbklyftan är den ena utmaningen. Den andra är villkoren för jobbskapande. Sverige skulle behöva, om vi har de här ambitionerna som samhälle, som sociala ambitionerna, ambitionerna i BNP-utveckling och så, skulle vi behöva se till att det kan skapas 500 000 nya jobb till 2025. De kommer, som alla här inne vet, inte gratis. De växer inte på träd och de finns inte redan nu. Men Sverige har alla förutsättningar för att skapa dem.
Men pressen på det här är väldigt, väldigt hård. Vi har ju konkurrenstrycket i största allmänhet. Från Indien, Kina, afrikanska länder som växer, latinamerikanska länder som växer. Världen får fler konsumenter och konkurrenter även på bolagsnivå. Och det är inte längre med bara lägre lönelägen och konkurrerar, utan där produceras också högkvalitativa, högteknologiska varor och tjänster som konkurrerar rakt av med det allra finaste och värdefullaste vi har. Konkurrensläget hårdnar. Digitalisering och robotisering ställer nya krav och sätter jobbskapandet under hård press. När Brexit lämnar Storbritannien och det finns risk att andra europeiska länder sluter sig inåt, blir det svårare för utrikeshandelsberoende som vi. När president Trump hotar med svårare handelsmöjligheter så är det ju vi som drabbas mycket hårdare än amerikanerna. De behöver också frihandel. Det är bra för hela världen ju mer vi handlar med varandra mellan regionerna och länderna. Men vi är ju ett av de mer sårbara länderna på denna jord eftersom vi ligger där vi ligger och eftersom vi är så utrikesberoende som vi är. Vi kan ju aldrig konkurrera med novembervädret eller språket eller avståndet till vare sig Tyskland eller San Francisco eller så, utan vi måste ju se till att vara tillräckligt bra för att man ska kunna vilja lägga jobben här. Och när jag då talar med utländska företagsledare eller de som leder svenska bolag, inte minst de digitalt baserade, så kan de så väldigt lätt faktiskt flytta. Den som driver det digitalt baserade är ju inte bunden till en fabriksbyggnad eller gruvan eller skogen på samma sätt som industrin var förr. Även de är sårbara naturligtvis, även de behöver ju ha konkurrenskraftiga villkor. Men de helt digitalt baserade kan ju flytta så här. De kan ju lämna Sverige på några dagar. Med huvudkontor, med finansavdelningar om man tar Spotify-exemplet och med de andra. Och när man sitter ner och pratar med dem om vad vi har för konkurrensförutsättningar där vi är bra på konkurrenskraft, så är det ju dels rena villkor. Man kan ju inte ha högre skatter än alla andra och höja dem. Det hör dit. Skolan hör dit, från förskolan till forskningen. Det spelar roll att vi fördubblade forskningsanslagen nästan till Chalmers under vår tid i regeringsställning. Det är mycket bättre än att gå åt andra hållet, såklart. Sådana hårda faktorer och reda pengar hör ju naturligtvis dit. Men också de mjukare faktorerna. Som att när en kines på ett av de här digitalt baserade unicornbolagen i Stockholm berättade att det bästa där var ju att komma hit med sin familj från Kina. Att man kan andas luften här, man kan ha barnen i skolan, båda akademikerföräldrarna kan få jobb. Man trivs i miljön omkring sig och vill liksom bo här med sin familj. Det är någonting som vi ska vara rädda om. Både det här hårda skattesystemet, lagstiftningen, alla de sakerna spelar ju absolut avgörande roll. Och det faktum att Sverige är ett väldigt bra samhälle att leva i med sin familj. Då är min slutsats att då behöver man som politisk ledare se till att båda funkar. Då har vi ju både ansvaret att se till att ha konkurrenskraftiga villkor. Nu höjs skatten på jobb och företagande, vilket oroar mig väldigt. Vilket jag tänker göra vad jag kan för att stoppa för övrigt. Eftersom vi inte har råd att försämra våra villkor. Nu tas det för givet att Sverige är så bra. Men om man börjar göra det svårare och dyrare och svårare och dyrare, så är det en dag för sent och då har vi tappat för mycket. Och då tappar vi styrka som samhälle. Där måste man hela tiden kämpa för. Och så måste man se till att samhället har det vi behöver och vill för att det ska vara ett bra samhälle att växa upp i för barn och ett bra samhälle att leva i med familj. Då handlar det om skolan också. Då handlar det om att ha programmering i skolan, matte i skolan och sånt som gör att Sverige kan konkurrera med kunskap även längre fram. Och så handlar det om att samhället också ska vara tryggt. Vi ska se till att Sverige är det här trygga samhället där alla kan komma till sin rätt och där man kan leva i lugn och ro och väldigt fredligt och fridfullt med sin familj. Det kräver ju såklart också att politiken, staten och det på den kommunala nivån tar ansvar för både den inre och den yttre säkerheten. Det är ofta staten. Det är där det kommer in sånt som polis och den tryggheten, försvaret och säkerhet. Mot, inte minst mot terrorism har vi påminns om nu de senaste veckorna.
Sånt hör ju dit. Ett av lunchsamtalen här handlade om småföretagare ute i Hammarkullen som inte får försäkringar, som inte törs ha öppet, som är otrygga för att driva sin verksamhet. Det skadar också jobben. För små och stora jobbskapare, små och stora familjer spelar det ju roll om man kan vara trygg. Det är en faktor i att kunna trivas i Sverige och skapa jobb i Sverige. Minska jobbklyftan, se till att Sverige kan skapa 500 000 nya jobb och se till att klara tryggheten. Det tycker jag är huvuduppgifterna för, ja, för varje partiledare skulle jag tycka. Jag ser det som mina huvuduppgifter, jag ser det som huvuduppgifter också för nästa regering som jag vill leda. Och det är där någonstans ni hittar politiken nu. Det är här vi är på både riks- och Göteborgsnivå. Vi håller på med just, vad krävs det för att minska jobbklyftan? Vad krävs det för att se till att Sverige kan skapa jobb? Menar man allvar med de målen, då är det ju vårt jobb, ingen annans, att se till att ta fram politiken som leder dit. Då kan man inte slå sig till ro, vare sig med att det är högkonjunktur nu, eller att man har regerat förut. Det gäller socialdemokrater, det gäller också moderater. Jag tycker ju såklart att vi hade en mycket bättre statsminister förut än vad vi har nu. Men det svarade inte på frågan hur vi ska möjliggöra skapandet av 500 000 nya jobb i framtiden. Det jobbet måste vi sköta från och med nu. Det kräver omprövning, det kräver reformer. Och de ser jag väldigt mycket fram emot att visa svenska folket. Där hittar ni också de andra allianspartierna. Precis under de här dagarna. Idag är det Liberalernas tur. Igår var det Centern. Jag kan avslöja redan nu att imorgon kommer Kristdemokraterna. Och nästa vecka, senast på onsdag, presenterar Moderaterna vår motioner, det vill säga riktlinjer för den ekonomiska politiken. Jag kan ju avslöja redan nu att våran kommer ju handla om jobbklyftan, jobbskapandet och tryggheten, eftersom det är utmaningarna som ska göras. Och sen närmar vi oss valet där det här ska prövas och brytas mot varandra på allvar. Och där ska jag snart lämna ordet till Johan och låta mig utfrågas och allt det där och avsluta. Men innan jag gör det vill jag liksom önska mig en sak av er. Nu skulle jag kunna landa i en lista över, ja, skattefrågor och andra viktiga reformer som behöver genomföras. Men jag tycker jag har nämnt ett par stycken och jag tror ni vet ungefär var ni har mig. Jag tänker ta det ansvaret. Vi moderater är i en ganska tuff period nu och det är man när man omprövar, när man prövas och när alla ska granska och testa från alla olika håll. Håller det här och vart är det här på väg? Och det är alltså hit det är på väg för att nå de här målen. Det är därför jag har väldigt mycket energi i mitt jobb. Jag skulle kunna landa nu i att ge er en lista då på hur de här reformerna ser ut eller bli lite mer detaljerad av några av våra politiska förslag. Men lita på mig att det ansvaret, det tar jag. Det tar Lars Hjälmered som sitter där. Det tar Jonas Ransgård som sitter där. För det ska hänga ihop på alla moderata nivåer. Men hur hårt vi än jobbar. Hur hårt vi och våra olika moderatkollegor i hela landet, Ulf Kristersson som ni såg här och alla de andra än jobbar, så räcker inte det för att driva bästa möjliga debatt om hur Göteborg och Sverige och hela Västra Götaland naturligtvis ska kunna skapa så många jobb som möjligt. I den debatten behövs nämligen ni. Om ni läste Dagens Industri igår så såg ni kanske en väldigt intressant del på ledarsidan där. Den är oberoende, jag sitter ofta och svär ibland lite, nej det gör jag inte. Men den är väldigt oberoende och de håller inte alltid med mig, så kan jag uttrycka det. Jag skyller aldrig ifrån mig, jag skyller aldrig på medierna. Det är inte varje dag jag håller med om allt som står på DIs ledarsida. Men igår var det väldigt läsvärt om just näringslivets roll i debatten om politiken. För det kan jag säga, om ni lämnar bara till riksdagspartierna att diskutera villkoren för hur gör man för att så många jobb som möjligt ska kunna skapas här. Vad krävs av reformer för att vi ska kunna få nya jobb, behålla så många gamla som möjligt och få svensk industri att växa när vi möter helt nya utmaningar. Om ni lämnar den debatten till bara oss i riksdagspartierna, då kommer jag, Lars, Jonas och vi moderater göra vårt allra, allra bästa i alla fall. Men det kommer inte räcka. Därför ska man få upp de här frågorna på agendan, där är de inte nu. Där är de inte alls så högt som de borde vara. Svenska folket rankar jobbskapande, konkurrenskraft och villkoren för jobben ganska lågt, eftersom vi har det ganska bra nu. Ska man ändra på det och få fram
vikten av att säkra möjligheterna för att skapa jobben här, då behövs alla ni. För alla ni som leder och driver och äger bolag här inne kommer vid varje givet läge, tror jag, veta bättre än oss politiker och teoretiker exakt vad som krävs för att ni ska ta det här nästa steget, sätta den här nästa investeringen här i Göteborg, få den att växa härifrån Västra Götaland, få den att växa härifrån i Sverige ut i resten av världen. Precis vid det där steget, inför den där nya anställningen, den där nya maskinen, den där nya investeringen, det här nya projektet. När ni står där och tvekar lite grann och det känns lite att det står och väger, berätta det. Berätta det för Göteborgsposten, de är här nu. Eller berätta det för medarbetare, omgivning och så. Så att hela svenska folket förstår att Sverige kan väldigt mycket mer. Sverige kan som mest när hela Sverige jobbar. Det ställer nya krav och väcker nya frågor. Och de ska vi kunna svara bättre än de allra, allra flesta på. Lycka till med det och tack på förhand för hjälpen. Tack så mycket, Anna. Jättebra. Nu ska vi få lite hjälp med att flytta bordet lite. Det är ju, du ser ju att det finns ett stort intresse kring de politiska frågorna. Jag tror att det är väntelista idag för att komma och lyssna på dig. Så du är hjärtligt välkommen tillbaka. Jag tänkte börja med att säga, kan du avslöja någonting i det här? Vi är ju en liten krets här. Jag vet inte, jag tror att till och med GP-journalisten har gått här. Kan du avslöja någonting vad ni ska säga i nästa vecka här? Nu ser jag att GP är här kvar. Ajda. Senast på onsdag eftermiddag den 3 maj kommer vi att lämna in vår motion. Det är inte alla färdiga svar på alla frågor, för det är ju budgetsäsong i höst och det är val i september nästa år. Men redan nu är jag emot att höja skatten på jobb och tillväxt. Redan nu är jag ju för att se till att stärka svensk konkurrenskraft och bryta utanförskapet från arbetsmarknaden. Så det är klart det är det som det kommer att handla om. Det är också därför som vi vill se mer av gemensamt alliansagerande. Därför att det är bråttom det här. Om vi kan genomföra saker nu istället för att vänta ett par, tre, fyra, fem år, så kan ju det faktiskt vara avgörande för att det ska få effekt. Jag har fått till mig i alla fall lite utav vad ni ska avslöja där, men du sa det själv, det handlar om jobb och utbildning och integrationsfrågorna som är viktiga. Men nu sitter ju många företagare här och liksom, kan du säga några konkreta saker som kan underlätta för företagarna så att de kan investera, växa, anställa? För det är ju där som jobben skapas. Jag skulle dela upp det i tre delar egentligen. Det får inte vara för dyrt. Det spelar alltså roll om man gör det dyrare att anställa, dyrare att driva företag, dyrare att arbeta, dyrare att verka i Sverige, dyrare att flyga, transportera och allt sånt. Det summerar ju ändå. Och nu höjs det skatt på bred front. 40 miljarder hittills, det kan ju bli uppåt 60. Och det har Sverige inte råd med om vi nu tar det här konkurrensläget på allvar. Så det är ju en. Det får inte vara för dyrt. Det får inte vara för svårt. Och det får vare sig vara för dyrt eller svårt att till exempel ta in någon som man inte har provat. Det är klart att man... Jag har också drivit bolag. Jag har drivit småbolag och vet mycket väl hur läskigt det är att anställa sin första medarbetare. Och vilken risk det är och vilket åtagande det är. Det är klart det spelar roll hur det funkar. Och där vill vi förenkla på flera fronter. Där ibland, om jag ska nämna en... En ny anställningsform, lärlingsliknande, det var ni inne på här också förut. Vårdbosteget är en av modellerna som har inspirerat lite till det här. Första jobbetanställningen betyder att under en 18 månaders period, att upp till 40% av arbetstiden kan ägnas åt utbildning och att det måste göras mycket bredare då än nu. Det finns ju yrkesintroduktion, men det har varit alldeles för svårt att få. I handeln till exempel har ju det krävt att man har gått handelsprogram på gymnasiet, svenskt gymnasium dessutom. Och det är väldigt många som skulle kunna komma in i handeln som inte kommer just därifrån. Så det här behöver breddas och då tror vi att det behövs som i lagstiftning. Och sen är det i tredje benet i de generella villkoren igen för att bo och verka i Sverige. Om det nu är så att vi har långt till allting, långt till varandra, långa vintrar och allt det här, då ställs det ju desto högre krav på oss.
att kunna ta oss hit och härifrån, oavsett transportslag. Då måste ju vi nästan ha lättare, och det får inte vara dyrare och svårare att ta oss mellan varandra än vad till exempel tyskarna har. Det är det nu, men det får inte vara för mycket svårare och dyrare här, för då går det inte. Och det gäller ju såklart flyget och hamnen. Energi behöver man, även när man teknikutvecklar. Ska vi ställa om fordonsflottan från fossil till el, ja då behövs det alltså el. Jag är inte alltid en vän av att göra upp om allting, särskilt inte när man liksom, ja, det kan man ju inte när man tycker olika. Men jag tycker att det är bra att vi stod på oss och drev på, och också då fick med oss regeringen på att stoppa förtidspensioneringen av kärnkraften. För den spelar ju stor roll i om man ska utveckla nya transportslag och ny teknik. Lars Hjelmeren, som också har Chalmers bakgrund själv, det underlättar när man går in i detaljerna i energiförhandlingar, ska jag säga, har spelat en helt avgörande roll i det. Och leder också det jobb vi gör med det i riksdagen. Så på flera fronter, forskning, energi, infrastruktur, för en annan roll, så måste ju förutsättningarna för jobbskapande i Sverige vara bra, bättre än konkurrenter snarare än sämre. Mm. Om jag tar en fråga som är väldigt aktuell för vår region, det är ju att vi är den industritätaste, alltså tillverkningstätaste regionen i Sverige. Och den står ju ungefär för 30% av Sveriges BNP faktiskt totalt sett vad gäller exporten från Sverige. Så har ju den nuvarande regeringen tagit fram en ny industrialiseringsstrategi som väger in innovationer, testbäddar, digitalisering och så vidare. Och den faller ju god jord när man kommer hit och berättar om det. Skulle en sån strategi kunna överleva ett regeringsskifte om 2 år? Ja, det viktiga är ju vad som står i den. Vi skulle ju ha annat innehåll. Det har varit en del program och främjande satsningar och nyord och olika nyord och sånt. Och det har vi varit kritiska emot ibland. Eftersom det samtidigt har gjorts dyrare och svårare att skapa jobb. Det är så det hänger ihop. Så du kan inte, om du höjer skatterna med 40 miljarder i ena änden, så kan du inte komma undan eller trösta alla jobbskapare med att utforma en strategi i den andra. Jag är för att vi prioriterar digitalisering och industrivillkor. Men titta efter vad som står i det bakom rubrikerna och under rubrikerna. Som det är nu, så av varje krona som läggs på företagande och ska satsas och så, så tar ju regeringen, sista kollen var 10, nu tittar jag på Lars som nickar. Ja. Och då, ja, nettot, förstår jag alla här inne så att säga. Då tycker jag att nettoeffekten blir negativ. Och då får... Ja, då får Damberg vara kritisk mot det om han vill, eller Stefan Löfven, så att säga. Ja, nej, det var den totala ekonomin, men jag var inne liksom på att ha åtminstone en strategi, tankar om hur vi ska fortsätta att utveckla svensk tillverkande industri. Det var mer där jag var inne på, om du ser att det är en bra tanke. Det tycker jag att vi ska, men i min bok så kommer det utifrån. Det är därför jag har målet med 500 000 nya jobb. De kan komma i industri, de kan komma i tjänstesektor också. Jag tycker inte det ena är fint och det andra är fult, eller tvärtom. Jag tycker alla de behövs. Så fort det är debatt om enkla jobb, då kommer det någon att klaga på det, hur jag får säga. Inte du och inte ni, men det kan hända i den politiska debatten. Jag tror att det behövs både och. Vi behöver både tredubbla RUT-reform, och det vore jättekul om Göteborg eller Skövde eller Mariestad till exempel kan vara med som ni är nu i slutstriden om nästa batteritillverkning för elbilar, eller det utvecklas nya material på Chalmers som ännu inte finns. Vi behöver båda och allting däremellan, och då måste man ha en ekonomisk politik som gör det möjligt i så stor utsträckning som möjligt. För mig kräver det ingen särskild strategi, utan är kärnverksamhet. Du nämnde kompetens och jobb. Det är ju en enorm brist på kompetens idag här. Jag fick höra det är allt ifrån ingenjörer, men det är även, jag hörde att det saknas 400 löneadministratörer i vår region bara. Så att det här är ju en lång lista. Hur ska vi ta vara på både nyanlända men utlandsfödda, att lyfta dem så att de kan hjälpa till med att komma ut och ta de här tomrummen som faktiskt det saknas ju över hela spektrat. Ja, hur ser du där? Ett bedrövligt slöseri faktiskt är att de får vänta för länge. Jag var med och införde och tog fram, och det är jag väldigt stolt över, regelverket som möjliggör arbetskraftsinvandring i kontrollerade former. Och det har vi sedan utvidgat också, så att doktorander kan stanna och jobba, eller studenter som börjar jobba till exempel kan stanna, istället för att regelmässigt skickas hem när de har börjat gilla Sverige och nå utbildningsnivåer här. Det tycker jag är bra. Det man möter nu ofta, det är ju att när företagen då
tillämpa det här och vill ta hit till exempel en indisk ingenjör eller någon det är brist på här, så blir man liggande i månad efter månad efter månad, för att inte säga år i de värsta fallen, i Migrationsverks köer. Jag tycker att man måste kunna dela upp det där. Jag vet också att vi fick över 160 000 asylsökande 2015. Men det får inte betyda att det blir totalstopp i arbetskraftsinvandringsmaskinen, för då tappar vi också jobb. Jag tycker de ska få snabbare besked, och vi vill att man måste kunna se till att de får det inom en månad. För annars tappar vi så mycket annat. Det gillar vi. Jättebra. Sen är det en annan dilemma, och det märker vi ju när jag sa hela spektrat, så liksom det är ju inte bara högskoleutbildade. Du saknar CNC-operatörer, svetsare, byggarbetare och så vidare. Och är det någonting som våra ungdomar inte går och drömmer om, så är det faktiskt de yrkena. Det är väldigt få ungdomar som ser framför sig ett industriarbete eller ett arbete som inom hantverk till exempel. Hur har ni tänkt i de termerna? Hur ska vi locka fler ungdomar? Jag är väl medveten om att det inte är enbart politikens skyldighet, utan här har vi själva mycket att göra. Men hur ser du på den frågan? Jag tror att det är politik, attityd och lite utbildningssystemet. När jag gick i gymnasiet, det ska gudarna veta att det är många år sedan nu, så då gick jag teoretisk linje och vi var liksom här. Och sen ibland så gick vi på nästan utflykt i skolbyggnaden över någon form av spång med glas och tittade på dem som gick praktiska linjer. Och däremellan låg kafeterian, men där möttes inte vi. Och då, inte de, de kom och tittade på oss ibland. Och vi möttes liksom inte. Det är ju hemskt. Och så ser det ju ut även i utbildningssystemet fortfarande i allt för hög utsträckning. Jag tycker att det vore bra om man kan ha bättre rörlighet mellan teori och praktik. Ett område där vi håller på fortfarande med att utveckla politiken i skolan. Jag har själv rätt ett skolinitiativ där vi har forskare, företagare, facken och lite olika är med och tittar på vad behöver vi göra för att förbättra skolan. Och då kommer den frågan. Om man har börjat på fel linje och vill byta för att bli något annat, så är det inte fult utan rätt och viktigt. Det är mycket, mycket bättre att kunna gå emellan än att hoppa av och tröttna och inte ha någon gymnasieutbildning med sig alls. Jag tror man ska ha större flexibilitet mellan yrke och teori. Och möjligheten för många att om man vill kunna bli högskolebehörig sen. Det är nog gymnasieskolans stora utmaning och den behöver vi jobba vidare med, tror jag. Man vet ju inte, jag kunde inte fatta livsavgörande beslut när jag var 15-16 år. Det kanske du kunde. Nej, absolut inte. Jag tror väldigt få kunde det. Ja, och då kan man ju få ångra sig när man är 17-18 eller 25. Ja, och då ska det vara så lätt som möjligt och snabbt hitta rätt. Eller 40. Om vi ska locka så många som möjligt till vår region, så är det ju ett annat dilemma som dyker upp, och det är ju bostadsfrågan. Och den har ju, åtminstone jag har varit här 8 år och följt bostadspolitiken, och det har varit långt innan dess ett dilemma att det inte har byggts tillräckligt. Behöver inte en sån fråga kring bostadspolitiken vara blocköverskridande, så att det inte är nya tankar efter varje val? Alltså det är med bostäderna som är kärnkraften i den meningen att gärna brett stöd om det ger konkreta resultat. Mm. Det som hände förra året var att det var ett väldigt samtalande som till slut inte går att säga nej till, för då blir alla arga om man inte går dit. Och sen hände ingenting som gav några reformer. Under tiden kom det heller inga nya förslag som hade kunnat möjliggöra fler bostäder. Så med facit i hand tappade vi tid på det. Mm. Det var säkert oartigt att inte gå dit, så det gjorde vi. Ja. Men det Sverige behöver är ju inte fler samtalsformer eller samtalsmånader, utan resultat och bostäder. Nu byggs det ju mer än för ett antal år sedan, för vi genomförde en hel del i alliansformat. Men då kommer man tillbaka till att det är ju konflikt ibland. När vi ville till exempel att ha konkreta förslag i alliansregeringstiden på att man inte alltid måste gå till kommunfullmäktige för varje detaljplan, så fälldes ju det av röda och gröna och sverigedemokrater i förening. Ja, då tar det ju längre tid att genomföra det. Nu pratar vi om det och det är väl bra, men sen är det resultaten kvar. Och vi behöver ju till exempel reformera strandskydd så att man förenklar detaljplanebestämmelser så man får mer fram fler platser att bygga på. Och sen behöver vi förenkla så man kan bygga smått också. Ska man ta sig hit eller till Stockholm eller Skåneregionen som nyinflyttad eller
nyanställd eller nyförälskad eller bara prova på någon annan anledning, då ska man ju inte köpa trerums bostadsrätt eller villa. Det finns inte på kartan och ska i princip inte göra det. Då handlar det om att kunna hitta ett rum eller en etta eller något litet som inte behöver vara så tjusigt snabbt. Och det behövs också. Då har vi förenklat reglerna för att hyra ut delar av sin bostad. Och sen vill vi ha åtminstone 20 000 studentbostäder behöver vi få fram. Annars hotas ju sådana här universitetsorter. När du blir statsminister, kan inte du lova mig en sak? Och det är att inte tillsätta fler utredningar inom bostadspolitiska området. För det har vi haft tillräckligt med. Det var ett löfte inför oss här. Det är mycket som är utrett och klart och som behöver göras. Det kan vi ta i hand om, tycker jag. Härligt. Jag tänkte avsluta med en fråga. Sen tänkte jag faktiskt be några i publiken ställa någon fråga också. I den här regionen så är vi väldigt... Ett annat sätt att få kompetens, det är ju att man utvecklar arbetsmarknaden geografiskt. Och där har vi idag relativt bra vägnät. Vi har bra kollektivtrafik på vägsidan med moderna, fina bussar. Många byggda av tillverkare i den här regionen. Men våra järnvägar är alltså museistandard. Det går 5 järnvägar in och ut från Göteborg. Och jag skulle säga att 2,5 är museinivå på. Och en av dem är en direkt koppling till det paket som ni kallar för Sverigebygget, som sen bytte namn till Sverigeförhandlingen. Borde inte Sverige liksom stå inför att man lyfter upp det här järnvägssystemet en gång för alla och plocka in det utanför plan? Ni har varit lite tveksamma där från Moderaterna. På järnvägen och funkar är vi för. Ja. Det jag har varit skeptisk emot är ju att hitta på nya projekt för att för projektens skull, så att säga. Och det handlar ibland debatten om höghastighetstågen om. Jag är för att man nu kan ta sig på 3 timmar mellan Stockholm och Göteborg. Jag är för att kunna göra det snabbare. Man kan göra det ganska snabbt som det är nu. Man kan få upp farten och leveranssäkerheten, hör jag på att säga. Det gäller ju folk också, för både gods och människor. Då krävs det underhåll. Det är inte lika tjusigt som att rita nya barnsystem eller helhetssystem. Så. Men det behövs och det får den snabbaste samhällsekonomiska effekten. Och det behöver vi göra. Och då är grundtanken med Sverigeförhandlingen, tycker jag, god. Nämligen att där det behövs mer, om man då kan kombinera effekten som det får om man har till exempel en ny station i markpriser och annat. Om man kan kombinera den effekten med att få fram mer bostäder där det behövs mycket, då är väl det bra. Men ska man få tågen att rulla och funka, så handlar det främst och närmast i tid och närmast i finansieringsmöjlighet också, om att få det att funka, underhåll och så av befintliga sträckor. Jag kan berätta att det är alltid trevligt att komma snabbare till Stockholm och komma från Stockholm till Göteborg också. Men det, jag vill bara skicka med att den här Sverigeförhandlingen, det skulle kompletteras med snabba regiontåg. Och det skulle fullständigt rita om kartan för våran del av landet. Därför att då skulle vi kunna ta oss till Borås på kanske 30 minuter. Vi skulle kunna ta oss till Jönköping på 45 minuter. De i Borås skulle ha under en timme till Linköping. Det här skulle verkligen rita om kartan, så att ha inte bara fokus på en trafik i Stockholm och Göteborg. Det har vi inte. Och Göteborg-Borås är en sån sträcka som är mycket viktig i regionen. Det har vi redan ögonen på i allra högsta grad. Tala om det för Anna Johansson när du möter henne vid något tillfälle. Jag med. Ja. Nu tänkte jag, det var någon fråga från publiken, vet jag, som hade nämnts tidigare. Lena. Mikrofon är på ingång där. Vi har vår snabba vice vd, Joakim Karlsson, som kommer med den. Ja, jag har en fråga till dig, Anna, som bygger vidare på den tidigare frågan här och från Johan runt infrastrukturen. Vi pratar väldigt mycket om vad som ska hända i Sverige, men det är ju så att om man tittar på Göteborgsregionen så är ju faktiskt 50% av våra utlandsägda bolag här i den här regionen är norskägda. Vi har en tradition om att ha väldigt nära samarbete med Norge och Norges näringsliv och Göteborgs hamn, inte minst, är Norges största uthamn. Hur ställer sig Moderaterna till att hitta en annan typ av finansieringslösning för att bygga infrastruktur? Vi har ju till exempel Norges oljefond som får investera i infrastruktur utanför Norges gränser. Skulle ni vara öppen för en sån sak? Inte statligt finansierat bygge utan
kanske statligt privat. Mm. Man kan göra det lätt för sig i opposition nu och bara, liksom, bara haka på den ena idén efter den andra utan att tänka så mycket på vart det tar vägen efter några år. Eller så kan man som vi moderater vara lite tråkigare än så. Jag får kritik ibland för att vara tråkig och det får man liksom ta. Det tror jag att jag har igen efter valet när vi vinner och det är mig ni ställer krav på i leverans. Det är ju det, men det blir rätt surt efteråt. Då är det ju så här. Var man än möter ett intresse för ett väldigt stort projekt, det gäller även en skånsk viceordförande som är mycket engagerad i HH-förbindelsefrågan. Sverige skulle behöva en sån också. Vi behöver förbättra infrastrukturen på många olika ställen. En hake med olika former av PPP-projekt. Jag säger inte att jag är emot dem. Men en fråga man måste ha svar på vid varje givet läge är ju, vad händer då om public är ensam kvar? Och hur arga blir alla då? På mig om jag är statsminister. Den frågan brukar vara svår att få besvarad. Men den hindrar inte mig att titta noga på erfarenheterna från Öresundsbron, erfarenheterna från Arlandabanan, erfarenheter och lärdomar från andra länder. Så låt oss göra det, därför att det som styr mig när vi tar ställning till olika projekt, det är ju till slut ansvaret för offentliga finanser och för skattebetalarna. Och risken för, alltså omsorgen om skattebetalarnas risk, för staten är ju liksom alltid kvar, oavsett konjunkturläge, oavsett vad som har hänt i övrigt, oavsett om någon har gått ur ett projekt och i sin tur fått andra förutsättningar. Det är det som är haken. Nu sitter jag och ser två bankchefer framför mig, ni vet ju allt om kalkyl och risk och så. Och det måste man ju göra även med ansvar i staten. Så visa, gå igenom kalkylerna mycket, mycket noga med Lars Hjelmeren. Och prata väldigt mycket om risk och långa scenarier and prepare for the very worst. Och har ni svar på alla de frågorna så är ni hemskt välkomna tillbaka, för vi behöver ju stärka infrastrukturen. Det är bra. Lars, du försvinner inte härifrån. Nej, jag sitter här. Det är mycket vi ska prata med dig om. Ja. Vi har en fråga till, Marit. Hej. Jag jobbar som sagt med tillverkning av propeller. Och för oss så är det konkurrenskraftigt att tillverka i Sverige. Vi har, här finns hög kompetens, det finns hög kvalitet. Vi har hög kvalitet, det finns en produktion som är väldigt effektiv. Men vi har som alla andra, eller många andra företag, svårt att hitta rätt kompetens. Och det är ett större hot mot tillverkning i Sverige för oss än en kostnad. Och vi upplever att det är ett väldigt obalans i matchningen mellan vad som efterfrågas och vad som faktiskt finns på marknaden. Hur ser du på matchningen med utbildningssystemet? Du var inne på det tidigare, men just vad Johan var inne på med CNC-operatörer och specialistkompetens på ingenjörer. Lite mer. Den behöver bli snabbare och effektivare, och det tror inte jag är statens uppgift. Detta är inte en uppgift som Arbetsförmedlingen ska göra. Det är därför vi också vill lägga ner den i dess nuvarande form. Jag möter frustration. Vi ser ju i den statliga budgeten vad hela myndigheten kostar. Och vi tittar på uppgiften. Det är därför vi vill lägga ner den myndigheten och ersätta den med att det är när staten behöver ta myndighetsuppdrag för att hjälpa någon i utanförskap till exempel. Det behöver nog vara i offentlig regi. Matchning tror jag i grund och botten privata aktörer kan göra bättre. Och sen när man behöver hjälp så kan staten vara där. För nu är det för, annars är det för ineffektivt. Sen måste man ju få tag i varandra. Ska man då få tag i de som är utrikesfödda kan jag skicka med en sak. Alltså få tag i varandra med digitala metoder är ju lättare nu än någonsin. Jag skrev examensarbete för 20 år sedan om att den där möjligheten fanns. Och nu är den ju utvecklad. Så den finns. Det är svårare att få tag i de som ännu inte gett sig till känna. Eller som man ännu inte vet var de finns alls. Och tittar man då på utrikesfödda så är en sak jag vill göra att så snabbt som möjligt fråga folk egentligen första dagen vad man kan. Nu blir det ju förhör på många fronter var man kommer ifrån och om man har flyktingskäl och sånt där. Men får man jobba från dag ett, vilket är till den enskildes fördel och till vår fördel, till och med om man inte får stanna. Det tycker jag man ska om man har etablerat sig egentligen. Men till och med om man inte får stanna vill man göra rätt för sig och bidra efter bästa förmåga så fort som möjligt. Fråga då med enklast möjliga metod, och det finns det enklare, billigare digitala metoder för nu för tiden, vad man kan. Här finns det goda exempel att ta in från privat sektor, från kommunala nivåer. I Kalmar, är det någon som är från Kalmar?
Får jag ta det exemplet? Det finns säkert liknande exempel i Göteborg, men jag kan inte dem än. Berätta gärna för mig om det finns något liknande här. I Kalmar var jag på ett sjukhus där de hade många nyanlända patienter. Språksvårigheter med dem, framförallt började de arabiska till exempel. Och så saknade de kompetens till det och de hade skriande brist på vårdkunnig personal. Och ett hälsouppdrag från landstinget att fråga dem att undersöka de nyanländas hälsa. Och då kom de bara på själva. Det var några rådiga sjukvårdskunniga och lokalpolitiker, regionalpolitiker där faktiskt. En moderat landstingsledamot var inblandad, det är han som berättade. Då kom de på själva att kan vi inte också fråga dem om de har vårdkompetens? Jo, och så blev de ju jätteglada och de som svarade ja på det gick genast in på vårdavdelningen och fick jobba där. Om en som praktikanter innan man har rätt ut allt och fått legitimation. Men jag pratade med en sån, en syrisk läkare då som nu... Han gick väl som undersköterska tror jag rent formellt. Men han var själaglad att gå där på vårdavdelningen och lärde sig mer på en dag där, sa han, än på flera månader på boendet där han inte träffade några svenskar. Så in med folk så snabbt som möjligt på arbetsmarknaden och för att få det om någon är helt obekant och ny så ska man ta reda på det och regelmässigt kartlägga kompetens mer systematiskt än det här de kom på i Kalmar som säkert också görs på sina håll i Göteborg. Men jag tycker vi ska göra det överallt. Vi återkommer med fler exempel där. Jag kan berätta att vi tänkte skicka ett brev till dig. Jag ser det. Jättefint här. Men brevbäraren protesterade. Han tyckte vi skulle överlämna det istället. Och det här är en jättefint brev tänkte jag säga. Men det är så att det här är ett brev som är ganska enkelt. Det är liksom en illustration. Och det blev så långt för att det blev en stapel som var gigantisk och det är antalet myndigheter i Stockholm som den symboliserar. De är 139 till antalet. Och sen kan du faktiskt hitta Göteborg här. Det är den stapeln här. Det finns två myndigheter i Göteborg. Så att, och då vill vi gärna nästa gång att den här kuvertet är mycket mindre. När vi ska skicka det. Jag har det. Ja, och då går det jättebra att fylla på den stapeln. Det är ett dilemma. Det här kan låta som ett litet skämt, men det är det inte. Utan vi har inom de tekniska yrkena oerhört lätt att hitta arbetstillfällen. Men är man statsvetare, humanist, jurist, ekonom, så är det inte så många arbetstillfällen. Och myndigheter skapar väldigt många arbetstillfällen för den typen av kompetenser. Och då flyttar de härifrån och i värsta fall tar de med sig en ingenjör dessutom. Och det här är alltså faktiskt det är oerhört viktigt att Sveriges andra stad ska kunna ha några fler myndigheter än två. Jag tror att Sundsvall har 8 och Karlstad har 10 och nu har man en i Örebro. Det är bra, men det finns lite utrymme att faktiskt flytta eller utlokalisera på något. Eller inlokalisera kan det. Så du får med dig detta. Det går att vika. Hörrni, jag tycker att det var en stor applåd till Anna. Det blir som att säga att du är tråkig tycker jag. De har ju inte träffat dig. De har bara sett dig på bild eller på tv. Ja. Får de bedöma själva? Ja, precis. Tack. Jag tänkte bara avrunda med att säga att ni är jättevälkomna välkomna att stanna kvar en stund. Vi gillar ju att folk träffas, minglar. Och då är förutsatt att man går fram till någon man inte känner. Ni vet, det är osvenska. Jag vet att alla här sitter in till någon ni känner sedan tidigare. Sen får ni jättegärna gå en trappa upp, där är vårt kontor. Och där har vi en utställning som heter, nu måste jag titta här. Den heter Museum of Failure. Alltså sådana saker som har misslyckats. Vi måste ju faktiskt dela med oss av den kunskapen. Vi kommer att ha ett seminarium senare ikväll om det. Och då får ni jättegärna gå upp och titta på den utställningen. Och sen får ni se runt omkring våra lokaler. För här visar vi upp det västsvenska näringslivet. De olika styrkeklusterna och precis som Anna sa. Så fick hon veta idag att till exempel alla rum har specialbeställda mattor av Kasthall. Som ska symbolisera ett styrkekluster. Så här kan ni titta på textil och mode. Ni kan titta på rymd och flyg. Sjöfartsnäringen, fordonsindustrin, kemiindustrin, life science, besöksnäringen, stadsutveckling, den kreativa näringen och handelshusen. Det här är bara några exempel på de konferenser vi har och där ni kan lära er mer om de här klusterna och de företag som finns där. Och förstår ni ingenting så frågar ni någon av mina kollegor, de har så här fina blommor på sig så ni kan se vilka som är anställda på handelskammaren. Tack för att ni kom hit och hjärtligt välkomna tillbaka. Lycka till med konferensen.